gamla då. Yes, Peter Ökvist. Fjärde matchen för säsongen, tredje på bortaplan, Köping på menyn. Hur snurrar tankarna inför den fighten? Ja, tuff bortamatch. Tycker Köping gör det bra defensivt. Så det blir en bra utmaning för oss. Samtidigt, vi har fortfarande stort fokus på oss själva. Jag tycker vi blir bättre dag för dag. Faktiskt sett bättre ut på träning kanske än vi lyckas få ut där på matchen så länge. Så ambitionen är att få lite fart på grejerna ute i matchsituation också. En hel del nya pjäser den här säsongen om vi jämför med i fjol. Vad är det här för typ av lag? Om vi jämför med i fjol då? Jag gillar inte att jämföra lag. Det här laget är välspelande. Skön mix av rutin, ungdomlig snabbhet och entusiasm, kämpaglöd. Potential att bli riktigt välspelande där bollen går. Tycker redan nu att vi börjar visa prov på stark defensiv. Kanske lite grann att bevisa i returtagningen. Och då möter vi ett storvuxet Köping imorgon då, ska sägas. Vad måste funka mot det laget? Ja, det är flera faktorer i returtagning. Om vi inte blir slagna så mycket 1-1, då är vi på rätt sida i returtagning. Rent taktisk teknik efter vi byter på pick och roll. Om vi antingen byter ut den lilla garden som står i en matchup med den stora, eller om vi ser till att det är fyra andra som kommer in och hämtar returer i de där lägena. Finns ett par olika sätt som vi testar oss fram med på hur vi ska lösa det där då. Men sen är det också att fortsätta bagnugga vanor där och se till att vi blir lite vassare på att boxa ut. Något vi måste se upp med hos Köping då? Ja, många duktiga spelare. Bra balans i laget. Storlek, bra skytte, scoring guards och ett bra gäng. Tackar!